Ja, nu kommer läget för Gajhede. Nu gör hon mål med foten. Och det är 1-0 för Linköping efter 8,5 minut. Marianne Gajhede Knutsen. Tredje målet för säsongen. Med lagom tyst på läktaren här på Malmö IP. Ja, det är det ju nästan hela tiden, men här har ni Netos hörna. Janne Arndt är det som nickar fram, så att det är danskt samarbete här. Ja, det är så mycket rutin i den där kroppen hos Anja Mittag. Och hur mycket Samuelsson är, ja det vet inte skjutsingen. Men domarna har blåst, vi ska inte gräva ner oss i det där för att bli ett jäkla liv. Eftersom man sitter solo här också, ingen resonerar med. Men jag tycker att den är billig. Men Samuelsson är där och vi blir ofta straff från de där situationerna. Varsågod, Therese Sjögran att kliva fram för den här straffen. Sjögran kylig, det är 1-1. Hur kallt och kyligt som helst placerar hon in den här bollen, Sjögran. Neto männer hörnan. Den är för Arndt och så skarven, och så skarven igen. Och det är mål. Det är 2-1. Och det är Rolfö som håller sig framme vid mållinjen. Och nickar in den här bollen. Ja, titta vilken drömöppning. Efter 2,5 minut så är det snosläge igen på den här veckaklockan, tycker jag, för Malmölaget. 2-1. Kommer Ramona Backman emellan två spelare, men inte för Jon kommer hela vägen. Ramona Backman, vilket drömmål! Det är 2-2. Allsvenskans bästa spelare gör mål för Rosengård i den 55:e minuten. Med vilja och besvär och framförallt så mycket skicklighet sätter hon dit kvitteringsbollen i matchen. Här är bollen på väg bort. Ja, det är inte lätt att ta den här bollen när Ramona Backman sätter fart. Med de där gazellfötterna. Ja, vi lyfter bara på hatten för schweiziskan såklart. Och två snabba mål i upptakten på den andra halvleken. Efter 48 minuter 1-2 och nu 2-2 i den 55:e minuten. Martin Sjögren har ju ett kort ytterligare i offensiv med Stina Blackstenius. Här är Rolfö, Rolfö vänder, kommer förbi. Fridolina Rolfö får läge med skott med vänster. Och räddningen länge för mig först på den i mål. Pernille Harder gör mål. Det är 3-2. Harder håller sig framme. Ja, det är otroligt. Det är 3-2 i den 81:a matchminuten. Kolla här. Och det är Fridolina Rolfö som ligger bakom det här. Oerhört stark Rolfö. Rödikansen kommer inte åt. Och Länget kan inte hålla bollen. Och Harder kastar sig fram. Och så är det 3-2 för Linköping. Otroligt imponerande Fridolina Rolfö. Stenhårt skott med vänster.